Vi har idag en tejpbit och ett barn som av någon anledning är rädd för tejpbiten. Fråga mig inte varför. Vi ska se hur det går när vi introducerar tejpbiten för det lilla barnet. Och då, lite motljus där. Sådär. Hej. Skabbepappa kallas jag för också. Ska vi se då. Var lilla barnet gömmer sig. Där är den. Vänta, där är den. Där är den, här. Tejpbiten smyr på det lilla barnet. Barnet blir tokigt och springer. Gud namn, din lilla. Kom, hur gick det?